Varmt välkommen till ett spännande jaktreportage hämtat ur en av Jaktkunskaps längre filmer. I slutet av reportaget kan du se den analys vi gjorde av jakten, vad jägarna gör bra och mindre bra. Den analysen har gjorts tillsammans med duktiga jägare och experter från bland annat Svenska Jägareförbundet och bildar i sin tur ett smörgåsbord av kunskaper där du själv kan plocka det du vill. För så är det. Deras kunskap behöver inte vara relevant eller sann för dig bara för att de säger det. Värt att nämna är att vi i samarbete med Viskogen klimatkompenserar all bilkörning 5 gånger om för att kunna göra så rätt för oss som vi kan. Vill du veta mer om såväl vilt som utrustning och annan jaktlig kunskap kan du alltid titta på våra längre filmer här på Jaktkunskaps YouTube-kanal. En dag i januari fick fotografen Henrik följa med hundförare Björn Lövgren på älgjakt några mil utanför Örebro. Björn har tidigare arbetat som jaktvårdskonsulent på Svenska Jägareförbundet och är idag virkesköpare på skogsbolaget Holmen. Han har med sig hunden Jazz, en 6 år gammal jämthund. Under dagen är dessa 3 helt ensamma på marken. Vi låter Björn själv berätta det mesta om en dag som skulle gå i spänningens och välgärningens tecken. Ibland så kliver han ut längre, ibland så går det, ja. Men han söker. Vad är det här? Det är min tredje jämte. Och han söker störst av de 3. Det här är en jäkla förmån. Att få gå så här och gå ensam och inte behöva fundera på att det är någon som står på något pass och väntar och tycker att det är tråkigt. Nu är ju han är så pass erfaren så att här spelar det väl inte så stor roll med om det är mycket folk med, men jag har ju en som är 10 månader som är hemma och där är det en jäkla fördel att kunna gå ensam. Man som hundförare verkligen kan låta hunden ta tid på att söka. Det är väl så att olika hundförare har anammat olika stil. Jag vill ha en hund som söker stort. Så att, ja. Det har blivit att jag springer inte i svansroten på honom. Utan det blir att man blir stående på ett sånt här ställe mellanåt. Framförallt när man är ensam. Och låter honom söka ut. Framförallt nu när man precis har släppt. Vi har fått upptag 900 meter bort. Jag vet inte vad det är han skäller på. Han skäller lite glest än så länge. Men vi får väl se vad som händer. Det ser ut som det är rätt stilla. Så vi kan väl börja knata. Vi har ju ändå 870 meter att gå. Jag tror att vi går långs skogskanten fram en bit. Och sen går vi in så. Fläckar med grovkorn i snö, grenar på marken och tätt mellan tallarna i planteringen gör att det kommer att bli en mycket svår miljö för Björn och Henrik att röra sig tyst i. Till sin fördel har det vinden som ligger rätt i riktning och som skapar ett högt grundbrus för älgen så att den blir mindre störningskänslig av ljud. Så fort Björn upptäcker att älgen haltar och bara kan stödja sig på 3 ben bestämmer han sig för att de måste lägga all energi på att försöka avliva älgen. På
På denna mark vill de absolut inte skjuta tjurar som har tappat hornen, men den policyn gör han givetvis avsteg ifrån i det här läget. Flera gånger är Björn nära på att ha skjutmöjlighet på under 20 meter, men han måste avstå på grund av att det är så risigt och snårigt. Vidare är Jass en mycket aktiv hund i ståndarbetet och rör sig hela tiden in och ut ur Björns skjutsektor. Ser vi att det är en ensam vuxen, en tjur, och att den går och släpar vänster bakklöv, eller släpar, den går och lyfter helt enkelt. Och det märks också på hundens beteende att han är mycket mer nära och jobbar. Han snurrar runt den, för han märker att älgen hänger inte med i vänderna helt enkelt. Och det är lite obehagligt att se kanske djur som lider, så att det var väl bra att vi kunde skjuta den här. Så jag ville vänta så att jag kunde skjuta ett skott med hygglig bredsida i alla fall. Det var inte ren bredsida, utan den stod lite snett. Men ja, och att hunden var borta och sådär, och det fick vi ett bra tillfälle här då till slut i alla fall. Mm. Snyggt. Grattis. Tack. Blivande livsmedel, även om det inte är livsmedel precis just nu. Och därför ska man väl vara noggrann med hygien. Allra helst så ska man väl ha med sig handskar kanske, men det hade vi missat idag. Den ligger i ryggsäcken som ligger i bilen. En väldigt pigg och fortfarande jaktsugen Jass ser på när Björn börjar ta ur älgen. Björn anar inte först hur omfattande älgens skador egentligen är. Men successivt märker han hur illa medtagen tjuren faktiskt var. Förtvinade muskler följs av infektion i lungorna. Ja, till och med infektioner fullt av en varig sörja i hela buk- och brösthålan. Björn vet inte vad som hänt älgen, men det troliga är en viltolycka. Inte heller kan någon veta exakt hur mycket älgen led, men med tanke på vad vi kan se på de här bilderna, både när älgen var vid liv och nu som död, så kan vi nog konstatera att den inte levde ett särskilt värdigt liv. En välgärning att avliva den och bra arbetat av Björn och Jass. Älgen betraktades som otjänlig som livsmedel med tanke på de omfattande infektionerna. Den hämtades senare på dagen med skogsmaskin och brändes därefter. Ett stort tack till Björn för att vi fick följa med och fick ta del av hans kunskaper och en spännande jaktsituation. Tack för att du har tittat på det här reportaget.
Vi vill påminna om att det på vår YouTube-kanal finns mer att se, såväl långfilmer som separata jaktreportage som det här. Du kan också följa oss på våra äventyr via Instagram och Facebook, där du också får nyheter om kommande filmer och reportage. Och sist, men inte minst, hör gärna av dig till oss på Jaktkunskap med idéer och tips som du tycker att vi bör ta upp framgent. Och du gör det på info@jaktkunskap.se.